Hej allihopa och välkomna till min första London-hal. Jag har ju faktiskt varit hemma nu ett par veckor när jag filmade här och jag ber om ursäkt för att den kommer så sent. Men det har bara varit massa andra videos som skulle upp innan de här helt enkelt, så att det fick bli så här, så att vi kör igång. Det här blir då del 1. Det kommer komma en del 2 då om några dagar. Så ni kommer få se några butiker nu i den här videon. Jag la ut på Instagram och frågade om det var så att ni ville typ att jag gör en video med bara kläder och sen en video med smink och skönhet typ och så. Men de flesta ville att jag skulle dela upp det, liksom att jag tar några butiker och visar då allt ifrån de butikerna i den här videon och sen då i nästa video tar jag andra butiker. Så att ni kommer få se till exempel Fendi, Prada, idag Intimissimi, Victoria's Secret, ni kommer få se vad jag köpte på flygplatsen, Ann Summers och jag tror typ att det var de butikerna, det kan vara någon mer, men ja, nu kör vi igång. Vi kan ju ta och börja med Fendi då, eftersom att det var den första butiken jag shoppade i London. Där köpte jag ett par strumpbyxor. Så det var ett par svarta strumpbyxor med då Fendis mönster. Liksom. Sån här F. Ja, så. Skitsnygga, tycker jag. Och de kostade 180 pund. Jag kommer säga de flesta priserna i pund här. Vill ni veta vad det blir i kronor exakt så finns det valuta.se, tror jag den sidan heter. Där brukar jag alltid översätta, liksom kolla vad priserna är. Liksom, ja. På Fendi köpte jag även ett halsband som ser ut så här. Detta är så fint. För att jag älskar mitt andra Fendi-halsband jag har. Och jag var ute efter ett som jag kan sova i. Så då köpte jag det här. Såg ni ens? Nej, vänta, nu har jag varit på fel håll. Så att det ser ut så här. Det är i guld i alla fall. Så, och så är det såna här F med ringar runt, ja precis. Och det här då i mitten är lite bling bling. Och det kostade 320 pund. Till sist in på Fendi så köpte jag även en väska. Jag älskar väskor. Och det här är min favoritväska. Typ som jag har i min garderob från Fendi. Så att, ja inte den här då. Eller den här är också en favorit ny. Nu, en ny favorit. Men jag har då den här i samma modell. Fast i en annan färg som jag älskar. Alltså använder den nästan varje dag. Alltså det är den jag använder 80% av tiden. Så att nu vill jag då även ha den i svart. För att den jag har är brun. Jag kan lägga in bild på den här. Och nu ska jag bara hämta den. Så att den jag har sedan tidigare då är den här. Så den är brun med liksom deras det här mönstret liksom på. Den här tycker jag är så snygg. Jag så verkligen älskar den här väskan. Men ibland har det varit så att den inte har passat. Typ att jag egentligen vill ha en svart väska. Men så har jag tagit den här ändå. Det har väl ändå funkat. Alltså den funkar väl till allt i alla fall. Men jag känner ändå att jag vill ha en svart också. Så att då köpte jag den. Och den kostade 2000 pund. Vi går vidare till Prada. Och här köpte jag två grejer. Hihihihihi. Vi kan börja med denna hatten. Tara. Det är då en bucket hat. I typ, ja vad heter det här materialet? Velvet, va? Så en svart sådär med guld. Och jag älskar att det är guld för att jag tror på deras, de här som är i hjärnsläpp. Vad heter det? Nylon. Deras, de är ju i silver och jag gillar ju guld mer. Och jag tycker inte att jag är så snygg i de där i nylon. Alltså jag vet inte, jag tycker att det passar inte mig överhuvudtaget. Men den här var mer någonting för mig. Så att ja. Mm-hmm. Jättefin. Ja, jag vet inte, jag gillar den här jättemycket. Dock så vill jag ju nästan att märket ska vara lite mer fram till typ kanske. Men ja, ja men jag är jättenöjd med den. Den kostade 550 pund. Sen på Prada köpte jag ett armband. Och det här är så fint. Och jag köpte ett likadant till Evelyn när hon förlorade. Så att nu matchar vi. Jag hade egentligen tänkt att jag skulle köpa ett rosa till mig. Men så tyckte jag verkligen att det svarta var mycket finare, eller typ att jag kommer ha en bättre användning för det, så vi tar det. Här har vi det. Tara. Ja, så det är svart. Ser ut lite som ett typ hundhalsband, så jättefint verkligen. Vi kan nu gå vidare till vad jag köpte på flygplatsen på vägen hem. För där köpte jag två grejer. De här. Vi kan börja med den. Detta är en parfym ifrån Chloé. Och det här är en av mina favoritparfymer som jag har haft tidigare, massa gånger tidigare. Men nu var det typ ett par år sedan nästan jag hade den här. Och jag började sakna den för att jag började typ tröttna lite på de parfymerna jag har. Och så började jag sakna den här. Och så då ville jag köpa den. Så då köpte jag den. Tara, detta är
Nomade. Oj, nej. Det stod Chloe där. Nomade. Ja, så. Det luktar jättegott. Och jag tror att detta är... De har ju massor med... Åh, det luktar så fucking gott. Ah, ja, okej. Okay. De har ju den här... Det finns massa olika såna här... Sånda. Alltså, men de har lite olika färger på den här snöret. Och jag var tvungen att le. Jag kom inte ihåg vilken det var jag hade. Men den här, och när jag luktade på dem. Det var så länge sedan jag ändå luktade på den andra. Och de andra, de luktade lite lika. Så jag hade lite svårt att avgöra vilken av dem det var jag hade sist. Men sen hittade jag den. Och den här var, det var liksom den här. Ingen tvekan om saken. Det är den som har lite beige rosa band. Om någon undrar. Jag tror att det kan vara deras klassiska. Men jag är inte helt hundra. Jag minns inte alls vad den där kostade. Och jag får skriva på skärmen för att jag minns det. Och jag har glömt skriva priset på den här. Men det är i alla fall ett läppkit ifrån Kylie Cosmetics då. Ja, och det här är i färgen Kylie Matte 808. Jag tyckte den här var finast av de hade. Det var väldigt utplockat, men det var nice, jag är nöjd. Då är det ju ett läppglans då, som matt lätt läppglans. Alltså jag hade typ velat swatcha lite här så att man ser. Jag kör någonting där, kanske. Så, ja, jag tycker det var jättefint. Och lite liknande så. För det är typ den här färgen jag gillar ha och den är väldigt lik. Ja. Så det är nice, så då är det den här då med en tillhörande läpppenna. Ja, tara. Som sagt så minns jag inte priserna på det här, men jag skriver på skärmen. Vi går nu vidare till Victoria's Secret. Och där inne så köpte jag bland annat den här. Det här är en liten jumpsuit liksom. Eller byxdress så. Den är vit, i lite så här vit siden typ. Med svart spets. Där uppe och där nere. Alltså så fint. Den är så söt bara, jag vet inte. Det känns så mysigt att bara strosa runt hemma i den här. Eller typ sova i den och bara känna sig fin när man sover. Väldigt, väldigt nöjd med den. Kostade 59 pund. Köpte även världens gulligaste set på Victoria's Secret. Det här är en, jag vet inte vad det här är. Och om det här är också något litet pyjamas liknande typ. Men man får i alla fall med en den här liten topp. Ja, i spets. Och så har den lite glitter på banden så, jättefin. Och sen är det då en liten, ett par små shorts, om man kan kalla det här shorts till det, eller är det en trosa? Jag vet typ inte om det är, alltså det kanske är en ska föreställa en trosa, man kanske ska ha det som en trosa. Jag tänkte typ att jag skulle ha det som shorts, så jag har till och med köpt trosor jag tänkte ha under dem, men man kanske ska ha det som trosor, alltså jag vet fan inte. Men jag tyckte bara att det var så fint, alltså färgen och allt, bara ja, och glittrat. Och det här kostade 65 pund. Hörrni, vi har nu kommit till trosorna jag köpte på Victoria's Secret. Och vi kan ju då ta och börja med att jag köpte de här då som jag tänkte att jag skulle ha till det här rosa setet. De har ju också samma rosa färg och spets och det här liksom rosa glittret. Och bak till ser de ut så liksom. Köpte även ett par likadana fast i beige. Tara. Tara. Sen köpte jag även ett par till som är likadana, som matchar det här rosa setet då jag köpte. Med det här rosa glittret och så. Fast då som inte är string. Jag köpte även ett par sådana. Bara för att jag tänkte att det matchar liksom, om jag skulle vilja. Ja, ni fattar, whatever. Sen så köpte jag de här trosorna. Jag tyckte de här var så fina. De är typ mörkröda. Eller bruna, röda, jag vet inte riktigt. Men väldigt mörkröda va? I någon så här lite cool mesh-mönster så. Och typ lite så här läderband på. Alltså nej, men jag tycker de här var så jävla snygga. What the fuck liksom. Sen köpte jag ett par bara rosa spets. Så här, jag älskar Victoria's Secrets såna här bara spetstrosor. Jag har inga i just exakt den här modellen innan. Men ja, älskar bara jättefina. Köpte även ett par i lila. Tara, ja. Och sen köpte jag även ett par blåa och jag har trosor i den här modellen sedan tidigare som jag älskar, så att ja. Mm. Till sist köpte jag ett par typ blåa eller mörklila, blå, så bara. Och bak till så har de ändå så här lite roliga snörning eller band där. Jag tror att trosorna var typ så här ett visst antal för ett pris. Jag har inte priset här nu så jag skriver på skärmen vad trosorna kostade. Vi kan nu ta och gå vidare till Ann Summers och det är då en ny upptäckt för mig i underklädesbutik där de har så mycket snygga och men alltså jag älskar Ann Summers bara. De har så mycket, galet mycket underkläder och jag vill typ ha allting där inne. Så att först då köpte jag den här på rea. Det här är ju då en BH. Alltså, i kedjor bara. Jag kommer inte riktigt kunna visa den här på heller. Men jag kommer ju då visa allt det här på
på min OF liksom, såklart. Men ja, och den här var ju då på rea, så den kostade bara 9 pund. Tjoho! På Ann Summers så köpte jag även 3 stycken stockings, stay-ups, ja precis. Så då var det så här, köp 2 stycken och så får du en för halva priset. Så att då köpte jag de här 2. De kostar egentligen, står det inte pris på de här nu heller? Ja, jag hittar inte priset här heller så att jag skriver det på skärmen. Men i alla fall, de här. För att de här har jag nämligen matchande set till, som är i det här röda. Så att då tänkte jag att okej, jag har det till det setet som jag då redan har här hemma i Sverige. Sen köpte jag även de här som är lite beige, typ mörkare så beige färg. Och, eller bruna, alltså de är typ bruna. Jag ska visa er nu. De är i den här färgen. Men jag kommer visa det här strax. Och till sist så köpte jag då de här. Men jag köpte ju, de här betalar jag ju fullt pris för då, liksom. De här är liksom i läder. Eller latex va? Jag vet inte, ska vi ta upp dem? De är i, ja det är tyg typ. Men det ser ju ut att vara typ latex eller något liknande. Nu kan vi gå till den här. Som är en body i brun spets. Jag vet inte, jag bara dog för den här färgen. Jag typ kände att wow. Jag har ingenting i den här färgen, men jag måste ha det. Så då tog jag den. Så det är bara en body, jättefin. Ja, jättesvår att visa. Men i alla fall skitsnygg. Den här kostade 29 pund. Vi går vidare och då har vi den här. Som är en liten så här klänning. Typ en nattlinne eller liksom så. Jättefin med så här spets. Den har ändå så lite kupor. Så. Snörning som man kan knyta den där fram till. Och. Ja, alltså jättefin. Och den har en sån här mesh med små hjärtan på. Lite spets längst ner. Ja, alltså jättefin verkligen. Och den här kostade 32 pund. Och den kom även med ett par trosor förresten som ser ut så här. Sen på Ann Summers så köpte jag även en rosa body. Och det var, jag dog bara när jag såg färgen. Alltså jag älskar ju rosa. Så jag tyckte att den här var så jävla fin. Så söt, bara så jag var tvungen. Så att ja, det är en rosa body, lite svårt att visa så här hur den ser ut. Men ja, jätte... Det går typ inte att visa här, men den är jättefin i alla fall. Massa så här rosa spets. Sen någonting som jag såg just nu var att den har hål mellan benen. Jag såg faktiskt inte det när jag köpte den. Men det gör ingenting. Och den här kostade 26 pund. Till sist inne på Ann Summers så köpte jag även ett par trosor. För jag tyckte bara att de här var så jävla snygga. Så att då tog jag dem svarta så. Så har de så. Ja, och de här kostade 9 pund. Så att nu går vi vidare till Intimissimi. Och där kan vi börja med att jag köpte det här nattlinnet. Alltså det är så sjukt fint. Alltså jag dör. Alltså jag älskar underkläder och sånt här. Alltså så mycket. Verkligen. Ja, det är bara så här vit spets. Jättefint spetsmönster. Alltså det är helt otroligt. Och här detaljerna liksom läggs ner på nattlinnet. Att det är så lite slitt. Där och sånt. Det är bara så fint. Alltså det är underbart. Och upp till så har den även lite så här svart mönster och är väldigt så här V-ringad liksom så. Jättefin. Alltså nej men alltså den här är fantastisk. Det är helt sjukt. Den kostade 49 pund. Sen har jag även köpt vad jag trodde var ett nattlinne typ i leopard för det är ja, med så här spets upp till, det har spets ner till och så är det bara så här i leopard liksom. Jättefint. Men jag inser nu att jag tror att det fanns shorts till den här och att det här är linnet till den. Men det var för att jag tyckte att det var rätt så här långt så att jag tänkte inte på att det kanske fanns shorts till. Men det gör ingenting. Jag kommer använda det här som ett nattlinne liksom. 49 pund kostade den. Sen köpte jag även en matchande kimono här till det linnet då. Och jag har köpt massa mer matchande ska jag säga till det här i leopard. Så att ja, men en kimono, den här är helt ihop skrynklad nu för att den har liksom legat i en påse i typ 2 veckor. Jättefin kimono bara liksom i leopard så. Älskar. Och den kostade 79 pund. Sen har jag även köpt ett set med BH och trosa. BHn ser ut så här. Så det har liksom samma leopard och spets så. Jättefin. 49 pund kostade den. Och sen då trosorna till det. Jättefina. Och i då samma leopard och så här spets. Så, ja, alltså jättefina. Och de kostade 24 pund. Så att det blev dyrt måste jag faktiskt säga. Men det är så värt det. Alltså jag älskar underkläder som sagt. Så ja. Och där har vi faktiskt allting för del 1. Av min Londonhaul. Så att ja, stay tuned inför del 2. Jag har shoppat otroligt mycket. Alltså det här är så liten del av allting. Jag undrar ju nästan om jag kommer få göra 3 delar. Men ja,
Jag hoppas att det räcker med 2, men vi får se. I alla fall, tack så jättemycket att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte om den. I så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så här ses vi nästa video.